Hej på er, jag hoppas allt är bra med er. Idag så är jag äntligen tillbaka med en ny uppdatering utav min serie Back to 90s. Och idag så ska jag prata om lite musik som jag lyssnade på när jag växte upp. Så vill ni se och höra vad jag lyssnade på så fortsätter ni att kolla. Och vi kan börja med en grupp som jag tror väldigt många lyssnade på. Speciellt de som är födda i början av 90-talet. Och jag pratar såklart om Aqua. Och kan ni gissa vilken låt? Barbie, let's go party! Alltså, gud. Man tröttnar aldrig på den låten. Jag kan fortfarande lyssna på den än idag fast det är 25. Alltså, jag tröttnar aldrig på den. Jag brukar lyssna på den speciellt på fester. För det är då som man får en lite extra så här tillbakablick. Alltså man bara känner jag vill vara ung igen. Men Aqua och Barbie Girl lyssnade jag jättemycket på. Eller jag lyssnade på Aqua mycket överhuvudtaget. Eller liksom, jag hade flera skivor med dem. Jag tror två i alla fall. Och jag lyssnade jätteofta på dem. Nästa är också en grupp. Och det här var nog i slutet av 90-talet, början av 2000-talet. Och de kallade sig för Drömhus. Och vet ni vilken låt jag menar då? Alltså gud, den låten. Jag älskar Drömhus och Vill ha dig, men även originalet. För Drömhus sjunger inte originalet utan det är Freestyle som har gjort den här låten och så har de gjort en cover på den. Men båda två är superbra och ja, jag vill bara lyssna nu på massa 90-talsmusik för jag älskar att lyssna på 90-talsmusik. Sen så lyssnade jag också jättemycket på Charlotte Nilsson. Hon heter ju Pirelli nu men hette Nilsson då. Och hon vann ju den svenska melodifestivalen 1999 tror jag det var. Och hon vann ju även Eurovision med sin låt Tusen och en natt. Och alltså så bra låt. Alltså jag bara älskade den låten. Jag vet inte ens hur det kom. Jag kommer inte ihåg om jag kollade på Melodifestivalen eller Eurovision. Men jag bara älskade att lyssna på den. Och jag tycker fortfarande den är lite klämcheck. Men jag lyssnade den hellre på svenska än på engelska. För den känns mer, jag vet inte. Den känns bara bättre på svenska. Och vilken tjej under 90-talet lyssnade inte på Carola? Hon gjorde så otroligt många bra låtar. Och alltså, jag vet inte. Jag lyssnade jättemycket på typ alla låtarna medan jag växte upp, fast liksom olika under åren. Men jag lyssnade väldigt mycket på Främling, för det är en typisk Carola-låt liksom. Främling, vad döljer du för mig i dina mörka ögon? Superbra låt och Carola har gjort så otroligt många bra låtar under åren och Främling lyssnar jag också fortfarande på, och speciellt på fester. Jag och mina kompisar, vi brukar lyssna ganska mycket på gammal musik, eller liksom 90-talsmusik när vi fester ihop, för vi alla är liksom födda under början av 90-talet, så vi får liksom lite 90-talsfeeling då. Sen så lyssnade jag också mycket på Gyllene Tider, och jag älskar deras låtar och deras musik. Jag kan typ varenda text ganska bra utan till. Och alltså jag ångrar så att jag inte åkte när de hade en så här återföreningsturné. Jag är så besviken på mig själv att jag inte åkte och lyssna, för det är speciellt ett album som de har gjort som jag kan varenda låt på, och jag kan precis vilken ordning och vilken låt som kommer efter varandra. Så jag bara älskar Gyllene Tider. Men en som jag lyssnade extremt mycket på och har väldigt bra och härliga minnen av är den här. Den här stod jag och min kusin och sjöng i hans säng. Han hade en
mikrofon, ett sånt här headset typ, och en plastgitarr, och vi stod i hans säng och spelade och sjöng och grejer. Jag har någon bild, jag kan se om jag hittar den, för då klistrar jag in den här, kan ni se. Och alltså gud, det var så kul, och jag verkligen saknar att umgås med honom på det sättet. Nu bor min kusin uppe i Norrland, så det är lite svårt att träffas, men vi har verkligen haft en speciell relation och en kemi. Alltså, vi har kommit jättebra överens, och ja, jag saknar den här tiden. Nu har vi kommit fram till den sista, och det är min absolut bästa grupp någonsin. Jag hade t-shirtar, jag hade planscher, jag hade samlarkort och alla deras album, skivor, och jag pratar såklart om Spice Girl, och jag tror ni vet vilken låt jag menar. If you wanna be my lover, you gotta get with my friends, make it last forever, friendship never ends. If you wanna be, den absolut bästa Spice Girls låten ever. Och jag lyssnar fortfarande på den, och som sagt, speciellt på fester. Men jag bara älskar Spice Girl. Alltså, det pratades ju om att de skulle samlas och spelas igen. Och ja, nu har inte jag sett något, men kommer de göra det? Jag kommer definitivt att åka och kolla på dem, för det var min absoluta favoritgrupp. Och det är den enda gruppen och artisterna som jag verkligen har älskat och samlat på mig CD-skivor och t-shirtar och samlarkort och vad allt det nu var under 90-talet. Jag har aldrig haft någon som jag har sett upp eller liksom längtat efter att få lyssna på eller se någon mer gång. Jag har liksom ingen favoritartist nu. Det känns jättejobbigt, men det är verkligen så. Det finns ingen som jag verkligen bara längtar efter att få se eller lyssna på. Men ja, Spice Girls Wanna Be, alltså Spice Girls kärlek. Det här var bara några utav alla grupper och artister jag lyssnade på när jag var liten. Och jag kommer att göra fler delar utav den här, så det kommer komma många, många fler gamla goingar. Och sen så kommer jag också att göra en lite mer mindre liksom barnlåtar jag lyssnade på, för det lyssnade jag också otroligt mycket på, för jag älskade att lyssna på musik och sånt när jag var liten. Och jag tänkte även ta lite gamla goingar som jag lyssnade på när det var kassettband, för det fanns nästan inga CD-skivor när jag växte upp, utan det blev närmare 2000-talet och sånt. Och så när jag var liksom jätteliten så var det liksom kassettband. Men jag hoppas ni tyckte om den här videon. Glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Och har ni förslag på någon 90-talsvideo ni vill se att jag ska göra, så kommentera det här nedanför. Och jag kommer självklart att länka min serie så ni kan se de andra videorna jag har gjort. Ha det så bra, så ses vi snart igen. Hejdå!